Det synes jeg også godt. Kom nå. Det er så jävla gött. Jag fucking dör inte ens. Kan jag åka in här? Kan jag fucking dö här? Det är inte ens då, alltså! Nu är det 860! Jag kan inte göra en kultfis, Marcus! Jag kan inte ens dö! Jag kan inte ens fucking dö! Alltså, vad fan är det här? Som jag antagligen inte kommer fucking göra då, kvinna. Ja, du studsar upp nu, alltså. Hur? Jag är i marken! Jag är i marken! Och den här jävla fucking nedskjutningsställe, skjut ner mig! Ja.